Okej, så nu ska vi se hur vi löser det ekvationssystemet genom att arbeta med matriser. Och vi såg ju hur vi löste det här. Här så arbetade vi med ekvationerna. Vi använde en hel ekvation och adderade. Och nu så är... om man tänker efter, när vi gör de här operationerna så är det de här talen framför x, y och z som avgör vilka operationerna är. Så att systemets matris blir då kallad matrisform. Och då så tänker vi att vi har kolonner och de här siffrorna, här står det 1 gånger x och 2 gånger y och 1 gånger z. 1 gånger x, 2 gånger y och 1 gånger z. Och högerledet kommer jag markera med ett lodrätt streck så här. Och så står det 1 där. Eller lika med tecknena snarare, va? Och sen har vi 2 gånger x, 1 gånger y, minus 2z. Och så står det 1 i högerled. Och sen är det minus 1, minus 3 och 3. Och så står det 4 i högerled. Och det här är en så kallad då systemets utvidgade matris. Och på engelska så säger de istället augmented och en not är att i kurslitteraturen i Leys bok så skriver han aldrig ut det här lodrätta strecket som markerar högerledet då. Så han har då det får man se upp lite här med att när man ska tolka matrisen som en augmented matrix så betyder det att den sista kolonnen ska tolkas som ett högerled. Den sista kolonnen tolkas som ett högerled. Men jag kommer att alltid skriva ut där. Jag tycker det blir tydligare så. Okej. Och den här matrisen då ser vi att det som står framför x här, det står i första kolonnen. Och det som står framför y, det står i andra kolonnen. Och det som står framför Z står i tredje kolonnen. Och sen står högerledet längst till höger. Då. Så man kan säga att det finns en X, Y och Z-kolon. Tre olika. En X-kolon, Y-kolon och en Z-kolon. Och därför kan man, om man har den här matrisen, så kan man skriva upp systemet med hjälp av den matrisen. Då står det betydande i första raden. Det är 1 gånger x plus 2 gånger y plus 1 gånger z är lika med 1. Okej. Okay. Så nu när vi ska eliminera här. Vi ska lösa systemet. Så ska vi eliminera. Och precis som vi gjorde förut så är det. Ska man få bort. Då arbetar vi för att få bort x här. Och i matrisen så arbetar man för att få en nollor här. Så vi kan till exempel se att om jag tar multiplicera första raden med minus 2 och adderar till andra raden. Så står det minus 2 plus 2, då blir det 0. Och sen så har vi få 0 i den tredje raden. Så behöver vi bara multiplicera med 1 för att 1 minus 1 blir 0. Och då kan jag skriva upp det här resultatet
1, 2, 1. Och så blir det minus 2 gånger 1 plus 2. Det är minus 2 plus 2, det blir 0. Men sen, nu kan jag bokföra nollan där. Här så blir man tvungen att utelämna x-erna. Men här har vi någonting att bokföra, en nolla. Och sen står det minus 2 gånger 2, det är minus 4. Minus 4 gånger 1, eller minus 4 plus 1 är minus 3. Sen är det minus 2, minus 2. Det blir minus 4. Sen minus 2 plus 1. Det blir minus 1. Så man kan notera att i och med att man slipper ta med x och y och z här, så blir det lite lättare att man kommer liksom in på det väsentliga på en gång. Det är de här siffrorna som är det avgörande. Inte egentligen variablerna, variabelnamnen här, utan det är siffrorna här som är. Så två olika system skiljer sig på siffrorna. Så det är siffrorna som står i vänster och högerled som är avgörande för systemet. Och det är de vi räknar med här då. Och så gör vi den här sista raden då. Det är 1 minus 1, det blir 0. Och sen är det 1 gånger 2. 2 minus 3 är minus 1. Och sen 1 gånger 1. 1 plus 3 är 4. Och sen har vi 1 plus 4, det blir 5. Okej, och sen fortsätter vi då. Och nu ska vi använda den här andra raden för att få en nolla nedanför i den här positionen då. Och det kan vi göra genom att ta minus en tredjedel gånger den raden adderas till nästa rad. Och gör vi det så får vi och då har vi minus en tredjedel gånger minus tre, det blir plus ett. Plus 1 minus 1 är 0. Bokför vi den nollan då. Och sen har vi minus en tredjedel gånger minus 4. Det blir plus 4 tredjedelar. Plus 4 tredjedelar plus 4. Och 4 när skriver vi om som 12 tredjedelar. Då har vi alltså 4 tredjedelar plus 12 tredjedelar. Så får vi 16 tredjedelar. Och i höger led så står det minus en tredjedel gånger minus 1. Det blir plus en tredjedel. Plus en tredjedel plus 5 som kan skrivas som 15 tredjedelar. Så har vi plus en tredjedel plus 15 tredjedelar. Det blir 16 tredjedelar. Och för att få bort det så dividerar vi med 16 tredjedelar. Det vill säga att vi multiplicerar med 3 sextondelar. Och så då har vi fått den här sista, om vi kommer ihåg här hur vi tolkar de här matriserna, så står det alltså 0 gånger x plus 0 gånger y plus 1 gånger z är lika med 1. Så det står z lika med 1 här. Och nu är idén att vi ska se till att det blir nollor ovanför den här ettan. Så vi har 4 gånger sista raden adderas till andra raden och minus 1 gånger sista raden adderas till första raden. Och då ska vi kolla vad vi får då. Vi får 0, 0, 1 här nere och det blir ju 0. Och observera att det inte händer någonting eftersom vi har nollor här framme. Så händer ingenting med de här två första. Det blir 4 gånger 0 plus 0. Och så blir det 4 gånger 0 plus minus 3.
Men i den sista så är det 4 minus 4, så den blir en nolla där. Och sen blir det 4 minus 1, det blir en 3a. Och sen är det sista då, så är det minus, det är 1, 2 och sen är det 0. Alltså minus 1 plus 1 är 0. Och minus 1 plus 1 blir 0 här också då. Och sen så måste vi lösa ut z, eller lösa ut y. Och det gör vi genom att dela med minus en tredjedel. Dela med, multiplicera med minus en tredjedel. Och då kommer det se ut så 0, 0, 1. Då kommer det stå 0, 1, 0, minus 1. Och sen har vi 1, 2, 0, 0. Sen tidigare då. Och nu har vi ju fått fram andra raden. Här står det 0 gånger x plus 1 gånger y plus 0 gånger z lika med minus 1. Det står så att y är lika med minus 1 här. Men den här första raden så har vi 1 plus 2y. Så då måste vi få bort y från första raden. Det gör vi genom att ta minus 2. Och då får vi och så står det då 1 och så står det minus 2 plus 2, det blir 0. Och sen har vi en nolla till där uppe. Och sen står det minus 2 gånger minus 1 plus 0. Det blir plus 2. Okej. Okay. Så då har vi fått fram den här matrisen. Här så står det nu. Rad 1 så står det x plus 0 plus 0 är 2. Det står att x är lika med 2. Rad 2 så står det 0 gånger x plus 1 gånger y plus 0 gånger z är lika med minus 1. Det står alltså att y är lika med minus 1. Tredje raden står det 0x plus 0y plus 1z ska vara lika med 1. Det är alltså lösningen då. Så att i den sista här så tolkar vi matrisen här. Det är att vi har en x, y och z. Vi har en x-kolon, y-kolon och z-kolon. Och ska man vara noga så är varje sån här matris här kan ses som ett ekvationssystem. Och det är precis de ekvationssystemen vi hade förut. Och det är exakt det är precis samma operationer som vi gjorde i varje steg här. Så det här är Gauss-eliminationen. Och här har vi sett hur vi får fram när vi har en unik lösning. Vi har en punkt, så det är en punktlösning. Men vi behöver också lära oss hur man gör när man stöter på ett system som saknar lösningar. Eller man får arbeta med ett system som ger många lösningar. Men principen, eliminationsprincipen är den samma för alla typer. Det är bara när vi har eliminerat här som det kommer se vara lite skillnad där. Som vi ska se.